Jag är Torsten Jurell, jag är konstnär. Jag kommer från Mölnlycke utanför Göteborg. Jag har varit konstnär hela mitt liv. Jag kommer från en familj som är konstintresserad, en lägre tjänstemannafamilj. Min far var polis i Göteborg och reparerade kinesisk porslin som hobby. Det är liksom den ena sidan. Den andra är också att omkring 1970, alltså när jag är då 18-19 år och börjar på konstskola, så är många ungdomar som jag aktiva i Vietnamrörelsen. Maos Kina var ett slags alternativ för oss unga mot den så kallade betongsocialism som man uppfattade i Sovjetunionen var. Sen har jag då med detta alltid varit intresserad av all slags konst. Om man ska titta bakåt på konst som jag har skapat, så kan man säga att det finns en slags grundtema, förhållandet mellan rätt och orätt. Alldeles nyligen så bläddrade jag bland bilder som jag har gjort bakåt i tiden och finner att jag tyvärr har gjort väldigt mycket bilder kring krig. Så att det finns en linje ända från Vietnamrörelsen och fram till idag. Jag går och väntar och längtar att få komma tillbaka till Kina. Det som är speciellt att vara konstnär i Kina idag tror jag är det som konstnärer åkte till Paris i början på 1900-talet eller till New York på 60-talet. Det var att det finns vissa platser under vissa omständigheter i en viss tidpunkt där en konstnär som inte tjänar så mycket pengar kan hyra en större lokal. Man umgås med många konstnärer. Jag har då förmånen att kunna både hyra en lägenhet där och hyra ateljé och träffa så mycket intressanta människor. Så det är en sån fantastisk skaparmiljö. Så jag hoppas att kunna hålla på tills the bitter end i Kina. Jag har glädjen nog att faktiskt säga att jag är stolt över allt jag har gjort.